Då är det en ny fredag och ny fredagssoffa. Och jag heter Janne Persson och jag ska ta er igenom de här 8 minuterna. Jag är då samordnare då kompetensutveckling här i Borås stad normalt. Så har vi det här som ett litet fredagsnöje, jag och Göran Björklund här. Vid min sida denna morgon så sitter Hanne Virde. Hej. Hej, hej. Och ja, du fick ju gå upp ovanligt tidigt idag, Hanne. Ja. Hur gick detta? Jo, men det gick bra. Jag brukar gå en promenad genom ett skogsparti på vägen på morgonen. Men det var så himla mörkt att jag fick åka spårvagn runt istället. Ja, okej. Det var för mörkt för att gå genom skogen. Ja, just det. Hade jag inte räknat med. Nej, ni teatermänniskor, ni är ju nattsuddare hela gänget. Ja, men verkligen. Alla dagar man börjar innan 9 känns ju som helt mutens natur. Ja, du... Ja, du arbetar på Stadsteatern här i Borås och du är teaterproducent. Ja. Vad innebär det nu? Det innebär att jag har hand om... Alltså man kan jämföra med en projektledare ungefär. Jag har hand om teaterns produktioner och att de genomförs som de ska. Att vi håller alla våra deadlines, att vi håller budgeten, att vi har planerat ordentligt. Ja, okej. Okay. Så det är mycket planläggning där liksom? Mycket planläggning. Både stora planer för hela spelårets alla grejer till liksom detaljen. Vilka tider ska de repa idag och vilka timmar sätter vi ljus? Och sånt. En vanlig arbetsdag som idag? Och jag har inga vanliga arbetsdagar. Nej, varje dag innehåller någonting nytt. Ja. Det är mycket sådana där småsaker som faller mellan stolarna som hamnar på mig. Igår fick jag åka upp och märka upp vindsförrådet på en lägenhet som vi har. Okej. Okay. Det hade jag inte räknat med. Andra dagar får man beställa 500 ton ärtor. Jaha, sådana grejer. Ja. Mycket sådana saker. Vad har man så mycket ärtor till? Det var en gång på ett helt annat ställe som vi skulle... En pjäs som heter Wojciech som handlar om en man som äter väldigt mycket ärtor. Då ville min regissör skapa en dramatisk effekt. Det skulle regna ärtor i hela pjäsen. Ja, det låter spännande. Och det spännande. Gick åt mycket ärtor. Du, om man nu vill bli teaterproducent då, hur utbildar man sig till det? Alltså man kan bli teaterproducent på ganska många sätt. Rätt många har jobbat sig in. Ja. Att man börjar på fria teatergrupper och sen så går man vidare. Projektledare från andra projektledarutbildningar. Jag har gått på Dramatiska institutet som är den enda teaterproducentutbildningen i Sverige. Okay. Ligger i Stockholm. Heter nu Stockholms Dramatiska högskola. De utbildar regissörer, producenter. De utbildar även för tv och film. Ja, ja. Men jag har gått teater. Ja, för producent finns ju även i filmvärlden. Liksom, ja, så vi gör inte alls samma saker. Nej, jag umgicks en del med filmproducenterna på skolan och vi upptäckte väldigt fort att det är två helt olika yrken. Okej. Okay. Hur lång är utbildningen? Det är en kandidatutbildning, 3 år. Okej. Okay. Ja. Ja, du var inne på det här, mycket deadlines och så... Ja. Om du ser på en teaterproduktion här nu då, du börjar med premiären och så räknar du bakåt. Ja, precis. Hur funkar det då? Så går man bakåt. Vi repar i princip alltid 8 veckor. Oavsett storlek på produktion så blir det alltid 8 veckor. Det är någon... England repar annorlunda, men i Sverige repar man alltid 8 veckor. Backar man från det och tänker en bit in i det, ska de ha scenografin, då måste vi backa och se hur lång tid tar det att bygga det här. Så backar man från det, hur lång tid tar det att planera det, när ska scenografen sätta igång? Ytterligare tiden, när ska regissören sätta igång? Och så vaktar man på att scenografen lämnar in sin scenografiskiss i god tid i förväg. Så att verkstaden har några månader på sig att bygga så att det är färdigbyggt mitt i repperioden. Så att de kan börja repa i sitt rum som de ska vara i. Hur lång tid börjar de då? Är det redan 8 veckor före premiären så börjar man att repa på replikerna och sådana här grejer? Ja, förhoppningsvis har skådespelarna fått texten lite innan så att de kan... läsa lite hemma, men man börjar nästan ibland börjar man ju helt från scratch på det vi kallar för kollationering som är den stora starten för repetitionerna. Ja, du skulle på något i eftermiddag eller ikväll? Eller? Ja, i eftermiddag ska jag på ett genomdrag, ett internt genomdrag i huset. Okay. Vår nästa pjäs har repat i 5 veckor nu ungefär och är lite redo att visa oss vad de håller på med. Ja, förstår. De har inte kommit så långt än. Nej, det är bara liksom. Och då ger ni kritik då? Eller hur? Nej. Ni bara tittar? Det är ju mest för våran skull för att veta vad det handlar. Alla hos oss, rekvisita, mask och kostym som kommer dit och ser vart är de, funkar det jag har gjort? Och så går man tillbaka och tar sin egen lilla bit. Vi lägger oss inte så mycket i vad regissörerna och skådespelarna gör. Ja, just det. Det handlar mest om att synka sitt eget arbete med. Ja, vilka yrkeskategorier du jobbar mest med på teatern då?
Jag jobbar ju allra mest med våran ekonom, för att budget är en himla stor del av produktionerna. Går det inte ihop ekonomiskt så måste vi ju tänka om, och allting hänger ihop. Så vill regissören göra en viss sak så måste man räkna på vad kostar det. Ska vi ha in statister, kostar det någonting? Ska vi bygga om någonting? Behövde de 500 kilo ärtor, måste jag ju räkna ut att jag har råd att köpa 500 kilo ärtor. Så vi umgås jämt och stämmer av produktionen hela tiden. Ja, marknadsavdelningen och jag hänger ofta, vi sitter på samma våningsplan. Men sen träffar jag också scenmästaren och belysningsmästaren mycket, för att vi stämmer av hela alla avdelningarnas. Ja, ljussättning och sådana här grejer, det är viktiga delar. Precis. I produktionen. Liksom. Precis, och det som ofta faller bort om man inte är noga med att planera in tid för det. Mm. Ljussättning kräver ju sin sammanhållna tid. Eftersom man ska upp med stegar upp i taket, och det tar en jäkla tid. Man tror att det bara är så här, slå på en ljusknapp. Ja, nej, vi har varit där uppe med Mötesplats sociala medier, en konferens som vi har haft i några år här nu, och de väldigt professionella människor du har där uppe. Mm, det är en fantastisk teater. Jag har ju bara varit här i något år, men jag är väldigt, väldigt glad över att det är en så öppen och kompetent arbetsplats. Det är inte alla teatrar som har så fantastiska folk. Och de, kollegorna. Just det. Nu skärmar vi dem lite grann. Du, teater, skådespelare och så, det är ju kreativa människor. De är väl inte lätta att styra och planera? Nej, ofta uppstår det en konflikt mellan att regissörer tycker att jag är lite begränsad och säger att nej, det här datumet måste vi bestämma oss. Men jag hävdar envist att konsten behöver givna ramar. Det är jättesvårt att vara kreativ om man får göra precis vad man vill. Säg att här, ja men gör något. Då måste man liksom tänka, det blir så svårt. Mm. Medan att man säger, det här, vi har så här mycket tid på oss, det är så här mycket människor, jag vill att det ska göra liksom, det här scenen, här ett datum. Mm. Då kan man ha någonting att jobba mot. Mm. Liksom de här, det uppskattar även då. Ja, får man helt fria händer så är man så låst. Det är så många val man måste göra. Att kan man välja precis vad man vill, då har man ingen aning vad man ska välja. Nej. Du, det här med rekvisita, du är lite grann inne på det. Och vi har ju rekvisitavdelning som gör det mesta av sånt. Det är mer att jag får långt i förväg veta att till exempel nu till våren ska vi ha en rysk moped. Rysk motorcykel. Ja. Och då har kommer scenografen och säger jag vill ha en sån, och då, eftersom det tar tid att skaka fram, så har jag börjat reka lite grann ihop med scenografen. Du kan ta och efterlysa här nu. Jag tror att vi är på gång. Han har fått, vi hittade en förening för Sveriges rysk motorcykelförening och ringde dem och sa, det fanns en sån. Där finns det en man som håller nu på att mobilisera sina medlemmar att hitta en. Det är viktigt för scenografen att den går i rätt färg, så vi kan inte ta vilken motorcykel som helst, utan rätt färg på rätt motorcykel som kan också tänka sig vara utan den. Ja, under den tiden. Vi behöver en januari till april. Ja, just det. Kan ju tänkas att i april börjar man vilja åka motorcykel själv. Ja, det är spännande. Så. Ni samarbetar ju en del med andra förvaltningar också. Har du, vilka förvaltningar är det som ni jobbar mest med då? Det är ganska många olika. Ja. Vi jobbar ju väldigt mycket med vår egen kulturförvaltning. Ja, just det. Både kulturskolan och kulturkontoret. Bibliotek och ni har evenemang på stora scen och sådär. Ja. De här måndags nästan varje måndag är de ju på någon av våra scener. Det är ju ett pussel att få ihop det med repetitioner och ljusarbeten och sånt, men det brukar gå ganska bra. Ja, och vi tycker att det är väldigt roligt. Och vill man hyra hos er på teatern så ringer man till dig. Mm. Ja. Och då är man ute i väldigt god tid. Ja, just det. Gärna sådär, är det stora evenemang? Vi tycker ju om att göra stora evenemang. Nu har vi missat några det här året för att vi har legat konstigt i vår planering. Ja, okay. Men gärna sådär ett år i förväg. Ja. Ett och ett halvt kanske till och med. Vi måste ju prata lite grann om produktionerna som kommer upp här nu. Mm. Du har någon premiär som är alldeles premiär imorgon. Imorgon, ja. Okej. Då har vi Ingvar, en musikalisk möbelsaga. Ja, just det. Det är en väldigt rolig folkmusikinspirerad grej om Ingvar Kamprad. Och IKEA, och hela fenomenet. Ja, framförallt liksom gestalten Ingvar som den här, man bygger upp liksom som en mytisk gestalt. Han är så speciell att han har blivit liksom en legend hos folk. Mm. Och verkligen. Så håller vi på och vrider och vänder på det här hjältebegreppet. Det finns också en liten sådär, ja ni kan se det själva, men tänk lite att ni kommer att märka, den är väldigt liksom spelande. Det är värt att gå och titta på, kan vi säga. Jätteroligt, alltså vi dansar runt i korridoren hela tiden, det är fantastisk musik i den. Och de är jättefina. Jag ska se dem ikväll på genrepet också. Ja, verkligen. Sen har ni en musical på gång, höll upp säga, men Rampfeber hade du. Ja, Ingvar är väl vår musikal. Rampfeber är våran, jag skulle inte dra det till att det är en fars, men det är en komedi om en fars. Ja, så var det. Det är lite så här metateater.
en teatergrupp. Vi spelar en historia om en teatergrupp som sätter upp en fars. Ja, just det. Och de är ganska dåliga. Ja. Det är en jätteutmaning att vi ska spela några som spelar dåligt. Så dåligt. Så, och det, verkstaden är helt jätteledsen för att de ska bygga en scenografi som ser ut som att den är ganska dåligt byggd. Okej. Okay. Och det är också ett bra betyg åt dem att de har lyckats bygga en säker och hållbar konstruktion som ser ut som att den håller på att falla i bitar. Ja. Så jätte. När kommer den? Är det 6 december. Ja, okay. Det är Malmberg som regisserar. Jätteskoj. Jaha, ja. Det också. Ja. Kommer till stan då. Ja. Jajamän. Ja. Han är väldigt förtjust i Borås, säger jag. För det sa han att han var när han var. Ja, just det. Ja, men det är många som är förtjust i Borås. Mm. Du, sen hade du någonting mer utav Brecht på gång här till våren. Det är den Puntilla som vi ska ha vår motorcykel till. Jaha, ja, just det. Egentligen, det är Brecht som har gjort en bearbetning av ett finskt gammalt folklustspel av en kvinna som heter Hella Wuulijoki. Jag kan inte uttala det riktigt. Men, och det kommer bli också mycket musik. Också förhoppningsvis, Johan, vår regissör, letar och har lite kontakt med de finska föreningarna. Han kommer ta mer kontakt med dem. Vi behöver finska statister in i det här. Ja, ja. Pia Semfors som var gäst hos mig här för några veckor sedan. Hon är på Norr. Mm. Hon jobbar med Hemgården och lite teaterintresse. Så jag får ringa till henne och säga det. Om hon kollar så ring till Johan. Han vill ha finska människor som statister i det här. Okej, okay. Ja, det är bra. Ja, är det någon speciell produktion som du vill se här i Borås? Har du någon sån här önske? Alltså man fastnar ju alltid för olika saker medan man jobbar. Jag har en favoritpjäs alla tider som jag tycker är fantastiskt fin. Jag vet inte om jag ska försöka prata in den här. Jag tycker egentligen att det är roligare att det kommer andra människor med visioner som jag får bara planera in. Det är ju inte helt och hållet mitt jobb att komma på roliga grejer vi ska göra. Även om jag såklart har idéer. Jag ser ju väldigt mycket. Men vi får det inte här nu. Ja, om du... Det kan ju vara ett bra tips till någon annan. Ja. Jag vet inte, jag har aldrig lanserat den för Johan. Det finns en fantastisk kvinna i USA som heter Rebecca Gilman som skriver jättefina pjäser. Hon har skrivit en pjäs som heter The Sweetest Swing in Baseball som vi satte upp på Studentteatern för länge sedan. Ja. Som är om en konstnär som blir utbränd och för att ta sig tillbaka till konstnärskapet, hon är bildkonstnär så hon målar tavlor och sen så låtsas hon, för hon fejkar en psykos för att få vara kvar på sitt liksom rehabiliteringssjukhus. Ja. Så hon låtsas vara Daryl Strawberry, en baseballspelare i USA och sen så till slut så kan man inte riktigt fatta, blev hon galen på riktigt? Ja. En jättefin pjäs. Det är något att ta upp här. Fem skådespelare. Okej. Okay. Ja, 5 skådespelare. Ja, så då tittar du på teater i helgen nu då? Mm, premiären på Ingvar. Genrepet på Ingvar ikväll och premiären på Ingvar imorgon. Imorgon då, ja. Och du springer inte kretsloppet då? Nej. Det finns ju de som ska iväg här och springa kretsloppet i helgen. Och de får ju en fantastiskt fin dag antagligen. Det är lite synd att sitta, nej, jag ska inte säga. Det är inte alls synd att sitta inne i en sån här fantastisk kväll som det kommer bli då. För det är en väldigt rolig pjäs att sitta inne och kolla på. Ja, absolut. Och sen går man ut i den vackra staden Borås. Sol, ja, det kommer vara fint att det fortfarande är sol när man är färdig med föreställningen. Ja. Vi har dragit över lite grann, men jag hoppas att ni har haft glädje av sändningen. Och så ses vi kanske nästa fredag. Ha det bra.